Välkommen till Ibis Hotel i Mölndal. Ja, nej. Säg inte namnet. Säg inte namnet. Jag hör ingenting. Hallå. Hej. Ja, just det. Jag heter Margit, va? Jo, det är så här vart. Har ni några rum nu i veckan? Vilken dag? Har ni några rum nu i veckan? Ja, vilken dag behöver du rum? Vad säger som är morgon du? Morgon ska vi se här. Men du, säg inga namn, va? Säg inga namn. Vem pratar du med? Va? Pratar du med mig eller vem pratar du med? Ja, men säg inga namn. Vad pratar du om? Ja, men jag pratar med dig. Vadå, säg inga namn? Ja, men säg inga namn bara. Du förstår, jag lider av min flamfornaunius sanktfobi. Och det betyder att, ja, man är rädd för namn, va? Okej. Okay. Ja, så att jag har läkarintyg på det där, va? Så att jag vore så tacksam om du inte sa någon namn. Okej, okay, så jag får... Vad sa du? Jag får fråga vad du heter. Nej, precis. Och sen så tänkte jag så här, va? Det är ju mycket viktigt att om jag ska komma och bo hos er... Ja, då måste ni vara väldigt säkra på att ni inte har namnbrickor på er. Jag har kollat här och vi har tyvärr inga rum. Ja, men när har ni rum då? Ja, vi har inga rum på 2 månader nu. På 2 månader? Ja, då tar vi den där... Ja, nu måste jag lägga på här, för nu har jag gäster framför mig. Hallå. Hallå. Jävla kärlek. Välkommen till Ibis Hotel i Lerum, Milena. Ja, just det. Hallå. Ja, hallå. Ja, det var det jag pratade med, va? Det vet jag inte, vad gällde det? Ja, jag skulle boka hotell, va? Och då så sa någon uppmuxig jävel. Nej, vi har inga rum för 2 månader och sen så la han bara på. Ja, då har du inte ringt. Nej, som typ hon sa typ så här. Nej, det har ingenting för dig här. Hej då, liksom. Ja, och det är liksom bara för att jag har ett sorts, jag har läkarintyg. Jag har en särskild sjukdom, Margit. Ja, du förstår, det är Sankt Mankelos disease. Det är en sjukdom som gör att man är rädd för namn, va? Okej. Och hon totalt bojkottade mig, va? Och jag tycker det är rasistiskt. Det är inte mig du har pratat med då. Har du ringt nu nyligen, menar du? Ja, jag ringde för cirka, ja, vad ska vi säga, 3 minuter sen kanske. Och ge mig inte attityd nu, ge mig inte attityd. Nej, men vi tar och bokar ett rum. När vill du boka? Ja, men vill jag inte ha någonting. Nej, men då kan vi säga hej då. Nej, men jag har ingen sim idé och jag vill prata med en chef. Ja, men det finns det ingen här nu. Ja, men du skyddar bara din väninna, herregud. Ja, du visar. Det här är oacceptabelt. Man ska inte bli behandlad på det här viset. Jag tycker det är rasistiskt och omoraliskt. Ja, jag kan inte hjälpa dig nu ikväll. Nej, men koppla mig till chefen. Det finns ingen här på kvällstid. De jobbar kontorstid. Vet du, om du var plommon så skulle jag äta upp dig. Hallå? För bokning i Lerum, tryck 3. För bokning. Välkommen till Ibis Hotel i Mölndal, Monica. Jag skulle uppskatta om du inte sa ditt namn igen. Men du, snälla ring inte hit, för att om jag måste säga mitt namn, detta är mitt jobb. Ja, men så att herregud. Du kan väl ringa till något annat ställe, be någon annan ringa. Hallå. Ja? Det är så här va, att jag har ett handikapp. Och ja, man du bojkottar sa det. Inte, man bojkottar inte absolut folk som har inte. Handikapp. Det tycker men jag är rasistiskt, att... nazistiskt och du har säkert herpes. Har jag herpes? Ja, det har du säkert, usch. Ja, men hej då. Nej.
För bokning i Lerum, tryck 3. För bokning. Välkommen till Ibis Hotel i Mölndal, det är Monica. Ja, vänta ett tag. Du, jag skulle uppskatta om du inte sa ditt namn igen. Men du, snälla ring inte hit för att om jag måste säga mitt namn, detta är mitt jobb. Ja, men så herregud. Du kan väl ringa till något annat eller be någon annan ringa. Hallå. Ja? Det är så här att jag har ett handikapp. Och ja, man bojkottar inte absolut folk som inte. Det tycker men jag är menar rasistiskt, du att... nazistiskt. Och du har säkert herpes. Har jag herpes? Ja, det har du säkert, usch. Ja, men hej då. Nej. Välkommen till Ibis Hotel Stockholm Väst, Ylva. Åh fy fara, vilket namn. Ja, det var för jäkligt. Hallå. Margit här. Ja, men alltså Ibis Hotel. Ja, hallå. För bokning i Lerum, tryck 3. För bokning. Välkommen till Ibis Hotel Arlanda, det är Caroline. Ja, och fy fara, vilket namn. Jaha. Ja, Margit. Ja, men herregud, alltså, förlåt mig. Förlåt mig, men jag har läkarintyg, va? Hallå? Ja. Jag lyder av Sankt Manilausius fobi. Okej. Okay. Ja, det är alltså att man är rädd för namn. Jaha, okej. Okay. Så att du får inte säga några namn, är du snäll. Nej, förlåt. Jo, det är så här vart något rum. Jag ska resa till Brasilien och få behandling. Hallå?